De flesta som kommer och vill operera sin näsa upplever att den är för stor. helt enkelt. Att De tycker inte att den passar riktigt till ansiktet. Och oftast så är det att de har en knöl på näsan eller att de har en nästipp som, som är bullig eller stor. Och det som vi de kan hjälpa till med det är näsplastik. Det finns olika typer av näsplastiker. Det finns slutna näsplastiker där man egentligen inte öppnar så mycket av näsan utan försöker att korrigera näsan via ett litet hål. och Sen så har vi öppna näsplastiker där man öppnar näsan. Man får ett litet ärr som går under nästippen. Och sen så lyfter man upp helt enkelt eh, huden och då ser man precis hur brosket och hur benet ser ut och kan väldigt precis ändra på de sakerna som man behöver ändra på. Eh, när det gäller en, en knöl på näsan till exempel så, så brukar vi fila ner den här knölen men det innebär ju samtidigt att näsan kanske blir lite för bred och då behöver man knäcka näsbenet för att få näsan smal igen. Det låter eh, kanske lite hemskt eh, och att det skulle göra väldigt ont, men det gör det faktiskt inte. Eh, och nästippen försöker vi ju naturligtvis också få eh, till så att den blir så bra som möjligt så att den harmoniserar med resten av näsan. Det är ju ett ingrepp som vi gör i narkos eh, i de flesta fall. Det är en dagkirurgisk operation så att man går härifrån efter att ha stannat hos oss ett par timmar och kommer sen tillbaka efter en vecka. Första veckan så får man ett näsgips och det är för att hålla emot svullnad och för att man ska skydda näsan. I vissa fall behöver man fortsätta med det här näsgipset ytterligare en vecka innan man helt tar bort det. Det som är med näsor är lite speciellt är att det tar väldigt lång tid att läka en näsa. Och med det menar jag inte att, att man ser eh, konstigt ut i ett och ett halvt år men däremot så kan man inte bedöma slutresultatet förrän det kanske har gått ett till möjligtvis ett till och ett halvt år. Och efter det så, så kan vi säga att ja, så här blev resultatet. Det, är också så att det viktigaste är ju att man tillsammans med, med kirurgen eh, skapar sig en målbild så att vi vet exakt vad som kan göras och vilket mål som patienten har med den här operationen. Och Sen så är det inte säkert att man alltid kan nå 100 av den här målbilden. Och Det beror på att läkningen i näsan ibland är lite varierande, vilket man inte riktigt kan påverka. Vi brukar säga att man kanske kan få någonstans mellan 80 till 100 procent av den målbilden som man har satt upp tillsammans.